Come gather round, people, wherever you roam, and admit that the waters around you have grown, and accept it that soon you'll be drenched to the bone. So if your time to you is worth saving, then you better start swimming, or you'll sink like a stone, for the times, they are a-changing. Come writers and critics, so prophesize with your pen, and keep your eyes wide, the chance won't come again. But don't speak too soon, 'cause the wheel's still in spin, and there's no telling whom that it's naming. For the last one now will be later to win, as the times, they are a-changing. Come senators, congressmen, please see the call. Don't stand in the doorway, don't block up the hall, for he who has fought will be he who has stalled. There's a battle outside and it is raging. It'll rattle your windows and shake all your walls, for the times, they are a-changing. Ja, kära vänner, ingenting händer. Lite kanske möjligen, men inte mer. Lite smått kanske. Det verkar som ändå. Lite grann händer ju. Det verkar vara så faktiskt. Ja. Vad är det som händer egentligen? Ja, som vi brukar säga. Det handlar om folkbildning. För bara om individen utvecklas kan samhället utvecklas. Det är mycket sånt där nu. Det är liksom från det lilla så här till det verkligen jättestora så. Alltså konstigt, märkligt på något vis. Kan det vara planerat? Den nära figuren Recep Tayyip Erdogan, han verkar komma allt mer i ropet. Han har synnerliga skäl numera till närvaro på en viss given bild tillsammans med tre andra som motverkar den djupa staten. Tänka sig. Det handlar om ett överstatligt projekt att få vara med och leka det här på något vis. Det verkar lite förmätet nästan med avseende på, man säger så här, tillkomsten av den Atlantpakten. Ja, undrar om inte Sverige hade lite med det att göra från början. Svenska bedragare, jag verkar utan att syna. Det är otroligt svårt att verka utan att syna som man ska hålla på med bedrägerier alltså. Det fanns ju inte en sån där omskriven bedragare där under andra världskriget förresten. Han Raskenstam där, va? Han med tangorabatten. Rena Hitlermustaschen skulle man kunna säga. På tal om Hitlermustasch, ja, hur var det med han Cederholm, det är ungefär som han var lite puncher nästan alltså. Lite till hållet i alla fall. Han som skapade Åsa-Nisse där. Konstigt så det blev liksom. Fast han klarade sig länge undan den här historien med nazismen. Det tog ända fram till 90-talet jag för mig. Ja, konstigt. Det är piglördag. Raskenstam där han höll på. Han hade några dagar, 105 festmöter tror jag. Ja, sådär. Och piglördag, mitt i veckan, då är det alltid dags för ett onsdagsliv. Ja. Som vanligt, det största av tack för allt ni gör. Och jag behöver väl inte säga att
Ni är fantastiska, det vet ni snart själva. Ni ser hur omvärldsutvecklingen ser ut. Ni ser hur mycket av den övriga alternativrörelsen verkar komma lite snett på bollen hela tiden. Ja, som sagt. Ni ska ha det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Verkligen alltså. Och ni ska ha det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och att ni hakar på telegramtjänsten. Det konvergerar, ja. De här sidopoddarna och är duktigt folk nu som håller på. Det konvergerar ordentligt, ordentligt, ordentligt. Så är det ju. Väldigt speciellt får man nog säga att det är. Om man tänker från andra sidan då, att de här fyra med Globen där. Eller skändliga cefalopoden eller kanske möjligtvis kraken. Det är konstiga grejer alltså. Om de har planerat den här folkbildningen så jag vet inte. Sa man, nu planerar vi det här och sen händer inget mer, eller? Och vad handlar moderna kriget om? Informationshanteringen är en avgörande del, skulle man kunna säga. Utan kontroll över den så blir det väl lite sådär, va? Och kämpa mot den djupa staten kanske. Kan man räknat ut det innan, tro? Jag vet inte. Men sen är det ju också en fråga om då naturligtvis. Inte bara man måste, så att säga, kontrollera den tekniska sidan av den här informationshanteringen. Det borde vara givet, va? Typ man måste ha klart för sig någonstans att det här hade ju inte fungerat utan internet och det hade inte fungerat utan techjättar och såna här grejer. Det hade det inte gjort. Nej. Inte en chans. Men sen är det ju den andra detaljen då. Själva innehållet i informationen. Det hjälper inte liksom om man har kontroll över teknologin om man inte väljer att utnyttja den på något vettigt sätt och kommunicera information med en viss given värdeladdning för att åstadkomma vissa opinionsbildningsmässiga effekter. Det måste nog liksom till i det här faktiskt. Och det där går ju inte att göra liksom från en dag till en annan. Opinionen är ju vad den är då, och efter, vad får vi säga, en hyfsat lång stund av indoktrinering eller hjärntvätt så då är det ju som det är med opinionsbildningsklimatet. Krattar man ner sen, har vi ofta sagt, i 7 svåra år, eller så, men snarare 17 svåra år eller 27 svåra år nästan. Det är en stund alltså, en riktigt lång stund är det. Men nu är det alltså, där det är. Nu går det inte göra så mycket åt det. Och nu kommer det alltså ännu mera tokerier här. Och det, nu är det bara så tokiga grejer som inte är klokt alltså. Ja, det verkar som alternativmedia har fått som uppgift att framställa sig själv som riktiga idioter på många håll. Ja, det där är konstigt. Och trollen dyker upp igen och med någon form av anstrykning av panik i formuleringen. Verkar tråkigt. Som fan det där. Kan det vara så att man i kärnan, så att säga, har från den sida som bekämpar den djupa staten kontroll på då var någonstans många människor har sin lojalitet hemmavarande. Man skulle kunna tänka sig att man släpper inte riktigt kärnan så lättvindigt, va? Nej. Det gör man inte. Det kan inte vara så möjligt. Man skulle kunna tänka sig en lek. Och tänka sig så här att okej, vi säger att vi låter Soros och Rockefeller och Rothschild. Vi låter dem gå på plankan helt enkelt. Sen låter vi Investor behålla sin maktsfär. Får vi se om det förändras jävligt mycket eller inte. Eller också kan man göra tvärtom kanske till och med. Bara som en hypotes. Så
gör man någon form av överstatlig verksamhet av den där verksamhet som en investor bedriver då. Sen låter man de andra försöka hålla på bäst fan de vill. Mm. Skulle det gå jävligt bra för dem, tror jag. Det skulle det ha. Mm. Jag undrar, man, det är rätt givet var det här måste landa någonstans. Och jag tror Recep Tayyip Erdogan, han har faktiskt insett det här rätt ordentligt. Ja, ja det är det. Mm. Hur skulle det gå med NATO? Skulle det gå med EU? Skulle det gå med Israel? Det här är ju speciellt. Alltså. Det var, hade inte Bank of International Settlements någon form av klassificering där, va? Sverige. Men det var Danmark på den tiden. Nu verkar det vara Norge mest och som är Israel också då. Mm. Det är liksom en mental dispositionskategori alltså. Mm. Vi kan ju se att i Sverige själva. Ja. Pengar, pengar, pengar. Plånbok, plånbok, plånbok. Ja, det är ju som det är alltså. Mm. Och eftersom vi vet egentligen med oss då, om vi tänker efter, då vet vi att det här med innehållet, informationen måste ju liksom situationsanpassas längs resan. Kan inte ta allt på en gång, kan inte ta slutet, kan inte ta svaret. Det måste bildas. Ja, bildas. Optik, alltså. Upplevelse av bilden, bildningen. Den känslomässiga förståelsen för vad det är för någonting. Ljuset från verkligheten. Mm. Sådär. Konstigt. Ja, hur det kan bli alltså. Estonia, Holland, Estonia. Mm. Men, ja, Sveriges Radio alltså. Estonia var inte sjövärd i olyckan kunde ha förhändes. Det var inga nya grejer, det var inga konstigheter alls alltså. Nej, nej. Konstigt. Sveriges Radio. Mm. Kommer vi få hjälp av Sveriges Radio, tror jag. I sin nuvarande form och tappning. Ja, de kommer få skriva så dumt. Nu är det så dumt i och för sig, men det kommer bli ännu mer tydligt. Det kommer bli ännu mer tydlig bild. Mm. Det är ju det. Det är ju det. Och det måste vara så. Det går inte annars. Vi måste den vägen vandra. Det går inte så lätt alltså. Och vi har ju sannoliken en del att prata om i det här. Och vi kan väl börja prata lite om Calcutta. Vi har ju pratat om den här korruptionen i Sundsvall och hur det verkar ju liksom, ja, det är inte bara regel och undantag, det finns ingenting, det är bara det, helt enkelt. Och nu blir det bara bättre alltså, för den här chefen som fick en varning då, för han hade använt kommunens bil till fjällen och på semester och såna grejer, och när det här uppdagades fick han en ny då, fabriksny bil, och ja, det går inte att se vad han är, vad han har kört alltså. Och kommunen uttalar sig nu att man valde att tro på honom då, ja, att han inte skulle missbruka bilen, säger Magnus Fjäll på Sundsvalls kommun. Och det är lite grann det här med Bodil också, den här kommunledningen och det här utbetalda avgångsvederlaget till Skifer-vdn där det, ja, det måste vara så satans jävla dumt alltså för det här ska bita. Det går inte. De där vanföreställningarna är liksom fundamentet i många människors själsliga disposition. Och på en del håll är det alltså mer svårartat än andra. Det är helt uppenbart. För att säga att det är helt jävla uppenbart. Faktiskt. Och ja, det där är ju liksom, när ska syndaren vakna? Det blir med viss automatik rätt sent alltså. Därför att folk skulle själva ta chansen. Om de bara fick den. Det här skulle liksom, ja, göra någonting nu egentligen meningslöst. Alltså. Mm. Det skulle bara komma ny. Mm. Sådär. Det är en kultur. Mm. Den verkliga kulturen. Historien. Vi berättar om oss själva. Ja, och det är inte så fantastiskt. Men det är fantastiskt konstigt. Att det har kunnat gå så långt kan man tycka. Faktiskt. Ja. Det är ju lite som det är. Och ABB säljer av verksamhet för 5,2 miljarder. Och ja,
Akbel Polytech är en av flera underleverantörer till Apple. ABB säljer Power Conversion för 5,2 miljarder. Man renodlar verksamheten, säger man. Mm, kan man säga. Mm. Sådär, ja. Mm. Den här cefalopoden, alltså åttaarmade bläckfisken, alltså. Mm. Globen där. Mm. Ericsson Globe. Mm. Blev Avicii sen där. Mm. Konstigt. Eller inte så konstigt. Optiken. Mm. Konstigt, konstigt, konstigt. Kan någon ha tänkt, kan det vara planerat? Går i den takt det ska, man tror. Mm. Koordineras det globalt av de parter som motverkar den djupa staten, skulle kunna vara så. De som kanske tidigare har varit utsatta för exploatering. Mm. Ända bak från kolonialväldestiden. Mm. Det kan ju vara så. Det kan ju faktiskt vara på det viset. Ja, det är, ja, som sagt, att lösgöra verksamhet till sista delen och låter lyckan falla i ett nytt hem, ja. Ja, kan man ju tänka sig. Kan man ju tänka sig. Mm. Multipolär värld, ja, ifrån och vart den. Unipolär värld. Men då är det en part som bestämmer. Vilken part är det då egentligen? Det är det som är frågan, alltså. Man kan väl säga så här, att den som är mest inflytande över moderna krigs beståndsdelar i alla fall inte bestämmer minst. Så är det ju, frågan om det är Soros verkligen. Han verkar vara, är det Joe Biden? Mm, nej, det är det ju inte. Det är ju inte det. Mm, är Rockefeller förstås. Mm. Absolut. Mm. Eller för att inte tala om att det är Rothschild. Måste det vara. Mm. Ska vi satsa på att man har börjat med en glidning här nu? Mm, idag faktiskt. Sådär. Till exempel. Mm. Det verkar vara så att man har nämnt någon svensk finansfamilj i något sammanhang kanske. Mm. Kan den här Michael Kor med Ericsson Report, kan han har fått utfästelser om att tala inför kongressen. Kongressen, det är den där rackaren som republikanerna styr, han McCarthy, va? Mm. Just det, han, ja. Mm. Han är talman. Mm. Kamala Harris fastnar på en bevakningsfilm förresten, som de inte vill släppa. Man har en rörbombare där också. Mm. Ja. Joe Biden fastnar lite här och var, verkar det som. Han verkar inte riktigt komma loss. Det bara, verkar bara bli värre. Tokigt, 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 alltså. Jag vet inte om det innebär någonting egentligen. Sådär. Ja. Det är ju lite märkligt, alltså. Ja. Det är, ja, som sagt, mycket speciellt, alltså. Det är många människor som tycker det här är obehagligt nu. Av en anledning som är vad den är. Mm. Jag har ju sagt det där. Man får tänka på vad man gör och säger nu. Och ger uttryck för här. Så man ska vara väldigt försiktig med vad man önskar sig. Mm. Det kan slå tillbaka det där. Ordentligt, ordentligt, ordentligt. Ja, så är det ju. Alltså. Mm. Alla måste ju få chansen att göra rätt, åtminstone så. Alltså. Mm. Det som har varit har ju varit, trots allt. Det kan man inte göra så mycket åt. Mm. Men att förvärra situationen som SVT gör, det är riktigt lyckat det, alltså. Kan de inte inse det verkligen? De kan nog det, ja. De kan nog det. Faktiskt. Mm. Men som sagt, det är inte riktigt tiden. Det är inte riktigt tiden, alltså. Nej, det är inte det. Mycket speciellt, alltså. Mm. Ja, men vill nog många där, vill nog egentligen. Men nej, det är inte tid, och där vidlag har man sig själv att skylla för vad man har gjort tidigare. Mm. Man kan nog säga att sångvilligheten ökar rätt dramatiskt just nu. Men
Det sitter hinder i vägen. Folkbildningen sitter i vägen för det här, för det skulle inte funka. Nej, det gör ju inte det. Det kanske tar för stor plats i förhållande till omgivningen då. Det måste ske i en viss given ordning. Så är det. Ungefär som det här med Donald Trumps avklassificering av handlingar som man bedömde att den djupa staten vill förstöra. Och sen kom Joe Biden som handlingar också. Alla hans fiffiga affärer där. Ja, det där är ju konstigt alltså. Och han är ju resident också. Det där är märkligt. Men varför då? Jo, för det är ett folkbildningsprojekt. Det var nödvändigt att göra så. Det hade aldrig varit möjligt att göra på något annat sätt. Med hänsyn taget till det resultat man eftersträvar. Så är det också. Det måste man tänka på. Och Brasilien och Argentina gör upp en plan för en gemensam valuta. Ja, vi får väl se där. Vad det är egentligen. Faktiskt. Det är ju lite grann så där att ungefär som med de här migrationsvågorna. Det är lite grann som med ISIS skulle man nästan kunna säga. På tal om Sverige och terrorist nästan är det här. Och på tal om Argentina och Brasilien vad det gäller samma bakomliggande företagsintressen, globalistiska företagsintressen. Och det är samma tema där. Det låter ju inte lika riktigt, men när man tänker efter så är det ju samma för fan. Ja, ja. Just det. Centralbanker. Överskuldsättning, skuldmättnad. Sådär, ja. Konstigt. Det kommer upp nu igen. Kanske människor måste förstå den där delen också. Kanske de är så här att människor i gemen måste ha en utvecklad förståelse för sin... Ja, den monetärmekaniska verkligheten kanske. Sådär. Det kanske är så. Och kanske lite mer geopolitisk förståelse. Kanske också lite intellektuell, emotionell självförståelse. Lite mer. Inte mindre. Mer. Kan det vara så? Man kan nästan ställa frågan så här, kan det inte vara så? Ja, vi har lagt upp lite föreläsningar på det temat, några miljoner stycken av seminarier över 10 år. Konstigt att det blev just så redan då. Tre ben liksom. Lite grann som samma tema, lite grann som det moderna krigets tre beståndsdelar. Övergripande parametrar på något vis som gäller hela tiden. Så får man plocka ner det här i delar hela tiden. Ja, gömmer sig där. Han, jävulen. Jag är ju det. Mycket speciellt alltså, får man säga. Och ja, det här valutaprojektet, det kommer presenteras närmsta dagar, säger man då. Ja, ja, det går ut på att minska beroendet av dollarn. Ja, rapporterar Financial Times nu helt plötsligt. Och jag vet inte. Kan det ligga med i den här planeringen eller är det någonting annat? Det är ungefär som man liksom, någon slår en högerkrok liksom, så duckar man med och sen går man under. Och så kontrar man med något och sådär. Men det måste vara liksom att rulla med. Som gäller initialt här. Alltså. Sen använder man det där. Man tvingar dem att göra för mycket helt enkelt. Så. Konstigt. Det är nästan så det måste vara planerat snart, va? Det kan inte bara vara tur och tillfälligheter och allting. Det verkar som man samlar sig också på alternativsidan nu. Man lägger ner enorm tid på det här med Olof Palme. Ja. Konstigt det där också. Ja. Undrar om det har med tunnlar. Tunnelgatan var väl inblandad där. Undrar om det är tunnlar överlag att göra kanske rent utav. Det är trångt under Stockholm sägs det ju. Ja.
Inte skulle väl den djupa staten använda de här tunnlarna till någonting? Och ska man bekämpa den djupa staten som använt de här, vad ska vi säga, ur ett logistikperspektiv under rätt lång tid, skulle man kunna säga, det med spioncentral Stockholm, den tog aldrig upp det här med tunnelbanesystemet i någon, eller tunnelsystemet i någon omfattning överhuvudtaget. Nej. Jag vet inte ens om ordet tunnel finns i den här boken. Nej. Det var lite så segt att leta efter ett ord bara, men jag kan inte komma på att jag såg ordet någon gång. Vad tunnel, tunnelgatan skulle väl möjligen kunna finnas då, men... Det här är ju liksom märkligt. Har det grävts lite? Är det Atlas Copco som gräver ofta, eller? De här maskinerna där som drar så mycket ström, de här grävmaskinerna eller borrmaskinerna. Men det är inte som elskruvdragaren, den är lite större alltså. De senaste modellerna, de gräver ju 1 kilometer om dagen, då kommer man ju en bit på en vecka alltså. Måste man ju säga. Faktiskt. Ja, så jävla dieselmotor där alltså. Hur nu det där fungerar. Konstigt. Märkligt hur de gör. Så de kanske har batterier, jag vet inte. Faktiskt, ja. Ja, Island, Norge och Sverige kanske bör skaffa lite. Jag har varit lite inne på det där med att vi kanske skulle ha en liten nordisk union där med, så att säga. Det blir rätt så bra kanske, om man ska säga, motverka. För norrmännen kommer ju garanterat att vara mer benägna att motverka svensk korruption, och svenskar kommer att se till att inte norrmännen tillskansar sig ett enda öre. Sådär alltså. Orättmätigt. Ja, jag vet inte. Kan ju vara så alltså. Ja, som sagt, de närmsta 2-3 veckorna kommer att bli avgörande för utvecklingen av konflikten i Ukraina. Det konstaterar Europeiska rådets ordförande Charles Michel i en intervju med spanska tidningen El Mundo. Och det där är väl inte så mycket att orda om. Det är klart att det börjar ju se lite när Zelensky börjar prata om att han ska motverka korruption och sådär. Då får man väl nästan säga att det sorterar in under störtlöjligt kategorin liksom. Ja, och så mycket konstiga saker det händer i Ukraina. Ja, det där Wagnergruppen skickar fel lik och hej och hå liksom. Rekryteringen i tjetjenska fängelser. Ja. Ja, som sagt, den här Tjetjenien är i ropet hela tiden. Och Ramzan Kadyrov, man verkar helt galen på Sverige. Ja. Jag har ju sagt att Ramzan Kadyrov kommer att komma tillbaka. Det känns lite som att han tänker vara en enande kraft för islam. Han är i och för sig mest intresserad av bänkpress och MMA alltså, så det är ju udda kan man tycka sådär för många, men annars kan man ju sympatisera med den typen av det är lite sådär va. Han har väl rätt mycket engagemang i den där situationen i Ukraina. Han skickar väl dit med sådana 20 000 personer tror jag. Ingen tycker de är roliga, det verkar inte så, nej. Och det där med ISIS som vi var inne på, som ni nämnde nyss alltså, hur var det med det där? Och det var det med de här människorna som hoppade i skogen när de hade hemlig möte och sa att vi ska bilda kalifat och såna här grejer, och så kom det en tredje lirare då från Tjetjenien och sa att jag vill vara med. Alltså man kan säga så här, att chansen eller möjligheten till att inte Ramzan Kadyrov hade infiltrerat den isiska rörelsen ifrån i princip starten, den kan vi betrakta som helt obefintlig. Det vore tjänstefel helt enkelt. Men lika förbannat nödvändigt. Hur ska man kunna röka ut det här på djupet annars? Hur ska det gå till? Ja. Alltså hela kalkylen här
när rötan är utbredd som i Sundsvalls kommun. De säger bara flagrant. Han fick en ny bil som inte går att spåra, så slipper vi det här problemet med att han åker fast, och vi litar på att han inte gör något dumt. Ja. Så illa är det alltså. Ja. Och tro att man i det läget slipper undan viss collateral damage bara för ingenting. Nej, det finns inte. Tyvärr. Så går det inte det. Det måste ta den väg det tar. Och det är den minst kostsamma vägen. Och det är ändå vägen där lidande eller helat lidande blir till visdom. Det är bara så. Det går inte på annat vis. Det är bara kallt konstaterad fakta i saken. Ja, och de kommande veckorna blir alltså avgörande för konflikterna för fred. Alltså vad som händer 2023 och mycket beror på de kommande veckorna. Det kommer att avgöra vår framtid, säger den här Europeiska rådet-gubben Michel. Då. Och det är ju lite sådär dramatiskt, och det stämmer ju, så är det. Och därför uppmanar alltså Europeiska rådet att fortsätta att stödja Ukraina och tillhandahålla all nödvändig hjälp. Och svenska tidningar vet ju inte till sig, alltså. De skriker allt vad de har. Vi måste stödja det här, vi måste stödja det här. Ja. Men vilka är det som ska använda vapnen egentligen? Går det så lätt, verkligen? Det ser mest ut som man försöker avrusta hela västvärlden. Det ser faktiskt ut så. Är det någonting som tyder på att inte... För hur är det där egentligen? Om det nu går så dåligt och Putin är förmodligen inte levande och ja, ryska trupper tar till harvärjan och så vidare här och springer alltså med benen på ryggen. Lägger benen på ryggen ordentligt alltså. Varför måste de ha mera vapen för? Om det går så bra. Eller är det tvärtom kanske? Eller kanske rent av så att de här människorna som är där och krigar, i princip på båda sidor, det är inte reguljära enheter utan det är legoknäktar. Och man har liksom samlat ihop dem, man har till och med plockat ur dem ur fängelser för den sakens skull. Man rensar liksom socialpsykologiska avarter, man ger dem en chans att göra någonting rätt. Och det går så där helt enkelt. Sådär. Och vad gäller vapen och vapensystem i övrigt? Ja, en sak kan man ju säga att om man ska göra så att man ger sig på den djupa staten i det moderna kriget då. Då bör man väl se till att de kinetiska delarna, de här sista 5% i alla fall, inte är övermäktiga vad man själv kan prestera. Det verkar nog jävligt dumt alltså. Det är liksom som att bjuda upp till dans då som man inte kan följa. Det verkar ju dumt. Det kanske man ska låta bli. Kan man tänka på det, jag tror. Jag är inte säker. Jag är fan inte säker alltså. Hur där är det? Konstigt. Ja. Undrar hur det är verkligheten här. Och ändå är det ännu konstigt, tycker jag, att det här är all den här alternativrörelsen. Konin brukar ju säga det här är den enda alternativrörelsen i det här landet som behöver en alternativrörelse. Ja, det kan man ju säga. Alltså. Men han är ju göteborgare annars. Alltså, han har ju liksom en utpräglad skadad humor. Alltså. Det enda jag vet som har sämre humor, det är Martin Stensson. Tycker jag inte heller om. Faktiskt. Ja, då kan man säga. Men sarkasmer och sidor då, som säga, eller ironier, men ändå. Jag undrar hur det kan vara. Alltså, kan det börjar bli rätt så tydligt, tycker jag, alltså så där med konstiga de här alternativrörelserna. Det är ju det. Det är många där alltså som är märkliga. Man kan kanske ha kommit på då från den djupa statens sida eller på tidsstadien. Ungefär som Ramzan Kadyrov skulle man kunna säga. Tror ni det?
Kan det vara så? Så ni spelar länge många av dem där. Mm. Riktigt länge. Ja, ja, ja. Kanske till och med dyker upp två killar bakom den här stenen. Så blir de fyra, de här två. Sen börjar de här två nya. De börjar träta med varandra. Då fattar... två av de här som var först där, de fattar tycke för den här som håller mest med dem och tycker att det är rätt bra att han chasar iväg när tredje till och med. Och sen är han liksom in i gänget då på det. Ja, just ja. Så kan man göra. Ja, ja. De, men ni kan inte... Nej, okej. Okay. Men vi vet ju inte. Men man kan misstänka att skulle... Nej, kan man inte göra. Nej, då så vet vi det. Och ja, tydligen kommer framtiden för Ukraina ja, som ett land att avgöras under den här perioden. Och det verkar ju sällsynt dramatiskt alltså. Ja. Har vi sagt något om det där med Ukraina i förhållande till Sverige? Kanske rent utav. Ja, jag vet inte heller alltså. Mm. Man får nog se den här veckan som mest lovande för att bli mest dramatiskt av alla veckor under det här folkbildningsprojektet. Märkligt nog alltså. Det verkar vara precis som att man har styrt för att i ett givet läge då ta kontrollen över Jallarhornet, alltså informationshanteringen. Mm. Vidareutveckla den och spä på det eller fylla på med ny information som, alltså informationsinnehållet spelar stor roll och det kan inte motverkas på samma sätt längre. Av den djupa staten. Mm. Och sen kommer det ytterligare saker då. Ytterligare information som bygger på den tidigare informationen. Mm. Manegen blir krattad ännu lite mer i en viss given riktning. Tills det blir liksom till slut öppet spår hela vägen. Mm. Rena Vasaloppet alltså. Mm. Ja, kan man ju säga. Faktiskt, ja. Mycket är det som sker helt enkelt nu och ja, det kan man ju konstatera är rätt så, inte så förtrollande men trollbindande nästan. Mm. Och trollen mår som de gör av den anledningen. Mm. Fast det kanske är buntband de har runt tummarna bakom ryggen, jag vet inte, det kan ju nästan vara det alltså. Det känns lite så. Ja. Mm. Faktiskt. Ja. Och en ny svensk kvantdator blir tillgänglig för industrin alltså. Först är någonting hemligt, sen blir det militärt hemligt, sen blir det företags hemligheter och det där. Mm. Och sen blir det allmänt. Mm. Vad är det här för något egentligen? Ja, det där, konstigt. Kan det vara en del av det här, tror jag? Kan det vara det? Faktiskt, det kan vara det. Ja. Och man kan ju ställa sig frågan om då Investor gör det här frivilligt då. Och man kan också ställa sig frågan, kan det vara någonting annat? Men så att säga, jag tror inte beslutsunderlaget egentligen lämnar så där våldsamt många alternativ. Så kan vi nog säga, frivilligt är det nog. Men frågan är vad ingångsparametrarna är för några. Det kan nog lite grann vara buntbandsvarning där också va? Och stackel dessutom tror jag. Ja, det var den vi som måste liksom hålla koll på det där så den inte bara flödar över den här Cornucopia, ymningshetszonet där. Så kommer bara ny underifrån hela tiden. Ja, just det. Just det, så är det ju. Mm. Så där. Och ja, det avgår premiärministrar i parti och minut här. Och det är lite konstigt alltså samtidigt. Det var ju oddsen för det egentligen. Att det händer så där. I de här sammanhangen. Ja, Nya Zeeland är ett Five Eyes-land till exempel. Och Taiwan. Finns det inga komponenttillverkning där som är kopplad till Investor? Det gör det va? Ja. Taiwan, är inte det någonting med han,
Xi Jinping numera också. Mm, i de där sammanhangen. Jag vet inte, kanske det. Ja, två veckor, ja. Mm, Joe Biden. En taskig situation nu här. Just nu, alltså. Mm. Kanske Ukraina-situationen är kopplad till den inrikespolitiska situationen i USA. Kanske det sitter ihop det där på något vis. Var inte, han sa inte han någonting om... Ja, var inte det någonting med han, när åklagaren som utredde någonting med Burisma och hans son Hunter? Det var väl så, va? Har jag för mig. Ja, det var ju det. Det var konstigt. Mm. Det var konstigt, ja. Tänka sig. Märkligt, alltså. Och Vietnam. Mm. Vietnam. Vietkong. Mm. Var det inte någonting där också på 80-talet, va? Det var väl någon försvarsminister där? Var någonting med... Man hade tog upp någonting med någon liten elektronisk apparat som kom från en firma som hade... In, det hade från början någon som hette Boris Hagelin. Alltså, han jobbade tidigare på Investor, tror jag förresten. De finansierade visst det där köpet, där för mig. Ja, kanske det, ja. Men det var någonting med bakdörr. Det var århundradets... Man avlyssnade 150 allierade länder, alltså. Och man hade till och med försett Vietkong med sådana här. Ja, så praktiskt som man kan avlyssna motståndarens underrättelsetjänst. Jag undrar varför Stalin krypterade om alltihopa 1947. Vad kan det ha berott på? Mm. Blev de sura på honom då kanske? Mm. Han klarade, då gick han ju liksom i taket, verkar det som, med sina idéer om att han skulle rensa i de egna leden, verkar det som. Stämmer inte det? Jag vet inte, ingen aning. Jag har bara hört lite om det där. Mm. Konstigt. Som kalla kriget där tog ju riktig fart först när 1953, va? Vad hände då? Då dog Stalin, va? Jo, det gjorde han, ja. Så, ja. Mm. Det här var ju märkliga prylar, alltså. Mm. Den där jävla underrättelsetjänstutrustningen, ja. Mm. Vår man i Moskva, ja. Ja, Eriksson. Saren. Mm. Redan där, ja. Ja. Undrar om de gav sig till känna så alla visste att de höll på med avlyssning. Mm. Vad sa Putin om det här med smärs, alltså kontraspionaget? Mm. Spionaget mot spionaget, alltså. Mm. Vad konstigt att han var så fast vid det. Mm. Estonia. Ja, telekomutrustning. Mm. Det skulle ju vara förärligt om det visade sig att kalla kriget var teater. Skulle det inte vara det? Ja, vad var det där... Ja, One Night in Bangkok, eller så, men Chess. Ja. Konstigt. Ja. Var det anats kanske? Den svenska musikundret, fantastisk grej alltså. Fantastiskt. Undrar om kvantdator skulle kunna hantera sånt där. Jag har ingen aning faktiskt. Mm. Ja. Det är märkligt. Ja, det är många som sover dåligt nu faktiskt. Och ja. Man får nog nästan tänka sig att det här är riggat. Orkestrerat, regisserat, en dramaturgi, en scenografi. Scenen ska sättas liksom för de här grejerna som ska hända. Alltså, det är det, alltså. Mm. Så. Mm. Fantastiska tider, och jag är oerhört tacksam om att få uppleva det här tillsammans med det, måste jag ju säga. Och ja, Facebook gav då här Center for Disease Control, alltså, ja, tillgång till censurfunktioner av dålig information eller felaktig information som, ja, Center for Disease Control upplevde. Mm. De hade ingenting med läkemedelsindustrin. Det är lite grann så, tyvärr, precis som vi sa nu, att den här kollaterala skadan här. Mm.
Det kanske rent utav är på det viset att det här vaxets farlighet, det verkar ju ett framträdande i alla fall, att det verkar i alla fall lite större än vad man sa från början, så kan jag säga. Men den kanske är minimerad så mycket det bara går. Och resten blir liksom upp till individen. Och sen får naturligtvis läkemedelsindustrin stå sitt kast dessutom. Men det är ju vad hela grejen handlar om. Från första början i det här alltså. Och hur ska man komma åt det där? Det går alltså inte att komma åt läkemedelsindustrin om du inte tar underrättstjänstkollektivet, du tar militärindustriella komplexer, du tar bankerna, du tar telekommen. Det är bara så. Och ingenting annat. Det går liksom inte att komma undan det. Och felaktig information. Om det är så här nu att Donald Trump har avhemligat de här dokumenten, den här dokumentationen som den djupa staten vill förstöra. Då innebär ju det i sin tur att det kommer en massa efterföljande grejer som bygger på de grejerna. Och det, så att säga, den frisättningen kommer ju efterhand då. Det är ju så. Det är inte bara liksom att fast eller göra så här då. Vi konstaterar då att till exempel då underlivsporslinet är rätt så hyfsat kriminell och är ju där på felaktiga grunder. Ja. Och en del hävdar ju då att han kanske då på grund av de utskjuten då, så ska man sätta in då något. Det är oerhört svårt att se. Och då är det här elektorskollegiet, det är ju liksom vad det är alltså. Men det finns ju fortfarande en rad vägar. Men för helst ska det där gå genom domstolarna. Inom ett befintligt rättsväsende som ska snäppa upp, så måste man använda HD då till exempel för att skapa prejudicerande domar. Då är det där som det är helt enkelt. Och det kan ju ta lite tid alltså. SVT verkar inte så intresserad av att så att säga göra vad man spontant kan känna då borde vara det riktiga, men det är inte det riktiga faktiskt, inte ännu, om ens någonsin. Och man får räkna med att det inte ens någonsin, men det man också kan räkna med, det är ju att vi får ett bättre genomslag med tiden. Facebook förefaller gå före YouTube i den meningen just nu. Och precis som att det faller siffror. Och en del får inga siffror knappt längre. Nej, de har för sig aldrig fått det, men det blir löjligt låga siffror. Vad säger det för någonting egentligen? För man missade nog inte YouTube. Så det tror jag inte. Lika lite som man missade Twitter eller Facebook. Eller att Jallarhornet var en rätt så central grej i det här. The bullhorn som de säger på anglosaxiska. Ja, fantastiska tider, strålande till härliga tider. Faktiskt, det här är ju så filmiskt alltihopa. Och det rensas i skuldmättnadens skuggor. Skuggorna, ja. De ruvar. De måste skingras av ljuset från verkligheten. Och då måste signalvägarna vara rensade från distorsion, vinkling, förvrängning. Så är det ju alltså. Och bankerna är ju inte liksom, verkar vara lite sådär utsatta. Plattformarna verkar vara sällsynt utsatta. Och det är ju inte utan att den här frågan reser sig nu. Vad gör de ens? Vad har de egentligen gjort ens? Hur många behöver jobba på en sån där firma? För vad då? Vad gör de? Vad sysslar de med? Ja, man skulle ju kunna säga att om alla de här individerna, eller många av de individerna i alla fall, kanske rent utav fiktiva individer.
Kan de ha planerat så? Ungefär som Ransar Kadyro har försett våra migrationsinkommande migranter med en rätt så bussig del med tjetjensk underrättelsetjänst. 100% säkert. Men det har planerats åt andra hållet också då. Alltså. Ja. Som sagt. Ja. Kanske det har varit infiltration på plattformarna också hela tiden. Rent utav. Man vet ju inte. Man skulle ju nästan kunna säga att det förefaller närmast vara lite tjänstefel om det inte var det. Så kan man ju säga. Det är inte bara svensk underrättelsetjänst som blir infiltrerad hela tiden. Nej. Just det. Det är märkligt. Det är märkligt. Ja, det gäller ju att avslöja det här, exponera, skapa bild, så är det ju. Ja, om det gäller bankerna här. 10 000-tals anställda alltså. Ja. Största uppsägningsvågen på 15 år väntas i finansbranschen alltså. Och 10 000-tals anställda kommer att bli av med jobbet. Vad ska vi med dem där till ens? Ja. Vore väl bättre att samhället hade en betalningsinfrastruktur som alltså inte lydde under enskilda vinstmaximeringsintressen. Det skulle vara bättre kanske. Vi kommer tyvärr tillbaka till det här med monetärmekaniken idag en hel del. Alltså det är ju sådana tider här om man konstaterar en massa saker här. Och det är ju liksom löjligt alltså. Och ja, det här med bankerna. Vad producerar en bank egentligen? Våra produkter står det ju. I deras foldrar. Vad producerar de för någonting då? Lån kanske då. Kanske möjligen. Men det är ju inte. Är det produkter verkligen? Det är konstigt det där med. När tillgångar blir. Eller skulder blir tillgångar. De är inte så intresserade av skuldavskrivningar de där inte. De är inte så intresserade av 3 triljoners mynt heller av någon anledning. Att mynta sig ur krisen verkar inte så populärt. Ja, det där myntet kan ju inte rimligtvis skapa några större inflationsmässiga effekter. Nej, det kan inte bli så tror jag. Men det frågan är vad ska vi med de där till då? Man säger så. Det vore kanske mest effekt i att ha ett av samhället kontrollerat betalnings infrastrukturellt system alltså. Och då drar jag, men då kommer de att kontrollera allting. Jag vet inte. Som sagt, man får ju lagra värde i vad man vill. Det måste man ju få göra. Man får någonstans också välja i det här alltså. Men målet ska ju antingen vara att det ska vara för allas bästa eller så ska det vara för enskild nytta. Och då kanske man inte ska klaga så mycket när det blir fria kriget och konflikter och såna här grejer. Nej. För det är ju den yttersta konkurrensen. Inga regler alls. Men är det önskvärt ens? Nej. Det är ju inte det. Det är obetänksamt att tro det. Faktiskt. Och på tal om att det blir bara dummare när vd för Planned Parenthood är positiv till porr för småbarn alltså. Och inflytelserika Planned Parenthood of America och dess underavdelning Center for Sex Education i blåsväder sen vdn då Bill Taverner har i ett flertal olika intervjuer förespråkat sexualundervisning för barn redan då de är i förskoleåldern. Planned Parenthood, Margaret Sanger, Planned Parenthood International. Organhandel, RFSL. Verkar vara liksom, det verkar luta mot kärnan i det här på något vis. Det verkar som det ska bli en kärnklyvning. Christian Birkeland, han. Vad tänker han i det här läget då? Vad tänker han i det här läget i sin himmel eller i sitt helvete? Vilket det nu än må vara månde. Sådär. Ja,
det där är lite speciellt faktiskt. Och det här med den här stackars killen då, Robin Dahlén-målet där. Det verkar som att det svenska rättssystemet är rätt så illa ute. Faktiskt. En hel jävla tingsrätt då har jävat ut sig i Robin Dahlén-målet, hävdar då Dahléns advokat. Det handlar om svenska rättssystemet, sa Robert O'Brien. Kan han ha varit insatt i den strategiska planeringen som ligger till grund för vad vi ser omkring oss idag i omvärldsutveckling? Jag vet inte. Förmodligen kan man tänka sig det. Man kan inte utesluta det i alla fall. Man kan i och för sig göra det nu, men vi säger att vi inte kan det. Ja. Och ja, som sagt, den framväxande multipolära världen förstör det befintliga internationella monetära systemet, skriver Credit Suisse-analytiken Zoltan Pozsar i en artikel i Financial Times. Och vad säger han för någonting då? Det framväxande multipolära systemet, det vill säga att det finns flera poler alltså. Det förstör det befintliga, alltså det internationella monetära systemet. Det är alltså monopoliskt, alltså. Monopoliskt. Enpoligt. Eller ni samlar ihop allting kanske. Men vilket är det som är bäst för fler, man tror? Ja, det är ju vad det är. Det måste vi säga, att enskilt kontrollerad räntebelastad skuld utgör betalningsmedlet överlag. Vi har gjort det under rätt lång tid också. Till och med under Adolf Hitlers dagar. Tänk vad hemskt konstigt. Alltså, en skum typ. Alltså, att han gick med på det där. Alltså, vad konstigt. Bankiren, ja. Han var inte så förtjust i tändstegskungen förresten. Nej, men det tror jag vi har sagt i sig. Det ska man ju se på tal och sånt. Han var inte så pigg på det. Det var nog Tysklandslånen, var det inte det? Just det, han dog ju där i samband med att han fick det där borgens åtagandet påskrivet. Jag blev han ju så glad där, så han sköt sig. Just det, så var det ja. Och framväxten av de här digitala valutorna. Bank of International Settlements, ja. I Basel. Baselkommittéerna sköter regleringen av bankerna. Men man har pappat till allt det där de senaste decennierna eller sådär. Just det, han Åsa Nisse, han som gjorde, skrev så den där Cederholm, var det inte det? Hette han Cederlund kanske? Han blandade ihop den där punchen och jag vet inte, punchet tänkte jag liksom. Sådär. I ett försök att vara göteborgsk. Det gick inte. Ja. Sådär alltså. Och som sagt, den här de-dollariseringen, avdollariseringen där. De har ju levt rätt mycket på den här freeride-effekten, det får man ju ändå säga. Det är svårt och så har de till och med tagit till sådana extravaganser med som är Saudiarabien som inte ens behöver redovisa sitt innehav av amerikanska statsobligationer. Det är konstigt. Och det här Fed-historien, alltså speciellt New York Fed då alltså. Verkar vara en kinkig. De har inte reviderat det här så många gånger tror jag. Audit och Fed brukar en del skrika om att det vore nog bra det där. Och vi får väl se. Det kan ju vara så att det är meningen att det ska vara så nu. Någon kan ha kommit på det också. Men det tar tid alltså. Det går inte bara att skena in på det viset och tro liksom att det blir det ena eller andra. Då, om man inte klipper de andra huvudena samtidigt, ja, då blir det nog svårt. Det kommer de andra bitar i alla fall då. Så är det ju. Ja, let's nuke the world over who governs Crimea. Och kritiker av amerikanska imperiet har ägnat månader åt att sammanställa berg av bevis som visar att imperiet medvetet provocerade fram kriget i Ukraina. Alltså. Och anhängare av det amerikanska imperiet har tillbringat månader med att posta hundmems och anklagat främlingar för att ha fått betalt av Vladimir Putin och
Nu är det rätt så tydligt vem som har rätt i det här faktiskt. Det måste bli mer tydligt. Det är inte fram än alltså. Men vi kan alla se nu alltså det här. Och det är en stor skillnad alltså. Det är en helt annan optik nu än vad det var för, låt säga, 6 månader sedan. Och för att inte tala om 1 år sedan eller 2 år sedan eller 3, 4, 5 år sedan eller 6 år sedan eller whatever. Skillnaden är enorm alltså. Mm. Den geostrategiska signifikansen på utvecklingen, den är, ja, oöverträffad. Mm. Så kan man se det. Och ja, vad ska vi säga? Varför blev vi rädda för mumier egentligen? Kom så här? Hur blev vi rädda för kalla kriget egentligen? Vad berodde det på? Vad hade hänt om inte Hiroshima hade hänt? Mm. Hur hade det gått då med det här egentligen? Mm. Radioaktivitet, vad är det? Kan man... Vet vi det där egentligen? På sådär jättesäkert. Ja. Finns det tekniker som kanske gör det här på ett annat sätt som... Priset för de här olika vidlyftigheterna, miljöaspekten. Glömmer man den när man pratar om de här batterierna? Mycket radioaktivt material skapas av de här jordartsmetallerna, utvinningen av dem. Mm. Det är undligt det här. Det är undligt. Ja. Lite hollywoodskt nästan alltså. Varför blev vi rädda för mumier liksom? Det var väl någon sån där grej som höll på. Jag tror till och med lärarna var inblandade i det där alltså. Mm. Skrämde upp sådana här småskolor alltså. Mm. Låg- och mellanstadieskolor med det där tramset. För att kolla hur det blev helt enkelt. Vad jävla märkligt. Mm. Vadå det? Mm. Det fick fäste saker då. Det måste man fan säga alltså. Och det kan man väl säga vad man vill om. Men retrospektivt så ja, det blev ju så på grund av för mycket oförmåga. Helt enkelt. Ja, och... Nu börjar alltså djupa staten få svårt att förklara sig hur det kommer sig att det här övergreppet mot mänskligheten har skett. Alltså det börjar bli klart besvärligt alltså. Och ja, Twitter gör ju vad de ska nu och John Durham har gjort vad han ska i det som har varit och det kommer mycket mer också. Och FBI och justitiedepartementet och underrättelsetjänsterna sitter ju liksom lite så halvskrynkligt till i det här läget. Ja, och den här frågan, vad ska vi med dem där till som vi tjatar om då? Det kommer att bli mycket mer av den varan i vad som kommer. Alltså. Och alla kommer förstå att regeringen ligger bakom censuren och de här olika tvången som har varit och ja, över överskådlig tid har det varit på ett helt galet sätt. För att säga all tid i det sammanhanget. Så är det ju också. Och det är ju alltså inte egentligen så att säga, regeringar och så som har gjort det. De har ju bara verkställt det då så att säga. Och det är ju den djupa staten som ligger, de här globalistiska intressena alltså. Som ligger bakom hela tiden. Det är ju där musklerna finns. På så vis alltså. Och det är ju som det är i den meningen. Och var det ska någonstans, det tror jag faktiskt ingen svensk egentligen har missat. Men de vill inte acceptera det. Man får ju, eller jag får i alla fall, ett antal mejl då per dag eller sådär. Mm. Och ja, men besvikna troll helt enkelt och sådär. Ja, och ja, man måste ju säga så här, det är några få familjer som har den absoluta kontrollen över den djupa statens agerande, säger man då. Och frågan är ju liksom om man kan se det så överhuvudtaget. Det är ju liksom inte familjer och blodspann på det viset. Och, utan det är ju så att säga en kuliss för att ta bort fokus från vad det här egentligen handlar om. Mm. Som sagt. Mm. Och vi mäts nu.
Fast utifrån ett annat perspektiv. Mm. Det är skärskådas verkligen nu, vill jag påstå. Jaha, och vad ska vi säga det här? Ja, det efter de demokratiska partiet och går så där också. Djupa staten har tappat greppet helt då så om medierna. Så ja, det är bara katastrof rent ut sagt för dem nu. Och det kommer bara att bli mer katastrof, inte mindre. Det kommer att bli mer alltså. Och ja, undersökningarna av Hunter Bidens laptop, de är på gång och de kommer komma ut. Och det här med domstolsförhör med Durham och så vidare, och kongressförhör och undersökningar och så vidare om penningtvätt och ja, betalningar till demokraterna. Och de måste distansera sig från underlivsporslinet nu, och det ser väl rimliga, mest rimligt ut i alla fall att han åker på 25 då. Alltså det är någon form av psykologisk ohälsa som kommer att ta sin tribut där, och sen får det andra gå i stå då så gott det går från den djupa statens sida. Men det kommer inte gå något bra alls alltså. Ja, det kommer inte bli något stå. Så är det alltså. Obama hade kunnat rädda Biden, men det händer inte liksom. Så det är som det är alltså. Och ja, han har snott hemliga handlingar som man inte haft behörighet att umgås med. Och vi kan väl säga så här också. Vi kan ta det svenska exemplet här med... Ja... Det fanns en mustchef en gång där. Som torskar på massa konstigheter. Han var ordförande i brottningsförbundet också. Och han kunde bevisa att det hade planterats hemliga handlingar hemma hos honom. Som han blev initialt fälld för att ha hanterat då. Men sen blev han friad i den delen då. Det var väl hustrumisshandel tror jag. Som det var någonting. Sen blev han friad, ja. Men det var någon påföljd för de där som hade planterat. Frågar man vilka det var som hade tillgång till hemliga handlingar överhuvudtaget, och undrar man inte då liksom kanske hur det kom sig att de planterar hemliga handlingar hemma hos den här Tony Stigson. Men gjorde inte det. Var det varit ingenting om det där? Var inte det jävligt märkligt? Och man kan väl säga så här att redan på ett så tidigt stadium så började somliga skrika sig blå och tyckte liksom, vad är det för jävla skit liksom? Fan vilken skamlöshet alltså. Men då kan man samtidigt säga så här att förmågan att inse vidden av det här folklingsprojektet vid den tiden, den var lite mer begränsad helt enkelt. Jag hade nog tänkt att det skulle räcka med att berätta det med Eva Kryger, skulle i alla fall svenskar fatta något. Det var ju lite snett på bollen, faktiskt. Det måste man säga, alltså. Ja, och Obama är tyst, han tänker inte rädda. Och det innebär ju här att det är ju lite så kontrollerat avlägsnande av Biden från ämbetet då, om vi ska kalla det för det, alltså. Ja. Och som sagt, demenskortet verkar väl, ja, mer än troligt då, om vi säger. Ja. Och även om demokraterna och djupa stat kan lyckas med att slippa få Biden förhörd av kongressen, så är det så att de övriga som man vet har deltagit i allt kriminellt som Biden har varit med om då kommer att bli föremål för rättvisan alltså. Och man vet ju från djupa statens sida att det här står militärtribunaler i det här anslutning till det här, och de här avklassificeringsgrejerna så folk kan begära ut de här handlingarna nu då, alltså öppet. Sådana här FOIA requests och... Ja, men det är också konstigt det här med svenska med Kryger till exempel. Varför är den hemligstämplad för konkursen? Det är ju märkligt. Ja, det står ju en sån här upprörande sanningen om Eva Kryger, skriver av Torsten Kryger. Det är ju lite konstigt det där. Ja. Och det faller ordentligt alltså.
Och CNN stänger huvudkontoret i Atlanta och NSDNS har jättestora problem. Och ja, jag vet inte hur egentligen man tänker sig från den djupa statens sida, men man har ju liksom inget val alltså. Det är ju bara så. Man måste spela med det här. Det handlar om folkbildning. Och de vill egentligen inte medverka, men de är tvingade helt enkelt. Och ja, man kan göra små galna saker. Fortfarande det är massskjutningar och sådär. Man får ägna sig åt helt enkelt. Och ja, man får väl anta att i Frankrike och Spanien är det lite sådär rörigt med protesterna här. Men det här med protesterna alltså. Mm. Och rörigt alltså. Mm. Atlanta där nu. Mm. Atlantas burning, var det borta med vinden? Jo, det var ju det. Det var ju det. Mm. Ja, som sagt. Det går så himla dåligt för Ryssland i alla avseende då naturligtvis. Och ja... Men det verkar nästan som att det går lite bra ändå för Ukraina mot Ryssland då, alltså, eller? Ja. Det tror inte jag det gör alltså, men det kan ha, jag kan ha fel i det alltså. Mm, det kan man säga. Mm. Och det här med att köra till de här, vad ska vi säga, den geopolitiska strategiska signifikansen i adrenokromtillverkning. Nej. Det rimmar liksom inte tyngd. Alltså, det är tyngd. Ja, metacenterpunkten är... Det välter helt enkelt. Det håller sig inte stående, det argumentet. Ja. Och som sagt, den djupa staten får göra samma sak som de har gjort hela tiden. De kan inte göra någonting annat. Och man kan väl säga så här också, the great reset, vad är problemet? Ja, det är skuldsättningen som är problemet och räntekostnaden. Mm. Hur fan gör man en reset utan att komma och göra någonting åt skuldsättningen och räntekostnaden? Hur går det till liksom? Ja, och så att säga, den som tillfrågas förblir svaret skyldig i det här. Som håller på att tjata om resetter och hej och hå liksom. Jag menar, har man inte fattat ännu att hela World Economic Forum stuntet liksom med en snubbe i rymdkläder med nazist accent och monokel. Ja, alltså. Ja. Ursäkta min franska liksom. Ja. Som sagt, det är jättemånga människor som är upprörda, va? Och det hjälper inte att skjuta budbäraren nu. Nej, vi gör inte det alltså. Faktiskt alltså. Mm. Man får väl säga att det här med förståelsen för då läkemedelsindustrin är rätt så viktigt. Att det här är liksom en del av ett konglomerat. I den delen. Och man måste komma åt det här. Det går inte att tro att man kan ta liksom en liten punkt sådär och sen är allting annat bra helt plötsligt. Och det är ju lite så som, om vi ska kalla det för då, höger vingen på fågel gör gällande då att det här går jättebra, det har lett oss hit liksom. Ja, men det är ju det alltså. Det går ju att leva i självbedrägeri till en viss given punkt, men sen går det inte längre. Inte ens om man är aldrig så, ja, egocentrerad. Det funkar helt enkelt inte i längden. Och Antifa har väl då nu klivit fram för att få upp klassningen på sig själva lite. Ja, de börjar bränna här då. Mm. Och vi kanske kommer behöva hjälp här i Sverige. Mm. Vad händer om Antifa blir liksom ordentligt terroristklassad alltså? Mm. Ja, vad går det för med Greta då? Hon har ju fått frågan av journalister också, där med hennes Antifa-tröja och hennes morsan farsa där. Mm.
Jag vet inte. Ja. Märkligt, märkligt alltså. Ja. Ja. Det där med Kamala Harris, ja. Ja. Och frågan är alltså. Det vore ju roligt alltså. Om hon fick bli, ja, överbefälhavare då. Men, ja, resident i alla fall. Ja, vi får väl se alltså. Vi får väl så där. Det är lite udda faktiskt. Och Spotify planerar stora personalneddragningar alltså. Och frågan är vad de har gjort alltså egentligen. Förutom att dela ut stimpengar, ligga till grund för utdelningen av stimpengar alltså. Ingen risk att det där är någon slags tvättmaskin av något slag alltså. Skulle det aldrig tänkas. Nej. Det är därför de sparkar så lite folk. Sådär. Ja, jag vet inte. Det är svårt med luften nu verkar det som. Och en jättestor moms här var det här som håller på att väcklas upp. Alltså det, kan det vara så att det är geofensat sedan länge? Alltså? På så vis för att skapa en djupgående kartläggning. För det här kanske har systematiserats en lång tid tillbaka. Ett av många skulle det kunna vara. Jag vet inte. Och det har ju rätt så stora belopp alltså. Rekord här var mot Skatteverket. Jag vet inte. Kan det vara något? Men någonting är det säkert alltså. Och Erikssons kurs, den går väl så där alltså helt enkelt. Jag undrar vad det kan bero på egentligen. Är det överrocken? Och man kan väl säga så här att överrocken kan i någon mån verka stabiliserande på aktien. Skulle jag kunna tänka mig i alla fall. För bolag är ju ingen fysisk person på det viset. Men tänk om det blir uppstyckning av det. Ja, vem vet alltså. Men man, ja. Men man säger som att ha ett internationellt bolag då under det internationella samfundet. Det skulle kunna vara en grej också. Faktiskt. Det skulle det ju kunna vara alltså. Och Zelensky lovar alltså att kämpa mot korruptionen i Ukraina. Och, ja, och det här kommer alltså alldeles efter ett avslöjande då om ja, att militären köpt mat till soldater för dubbelt så höga priser då som i vanliga matbutiker, vilket då per definition innebär att den här inköparen har tagit en kickback då av försäljaren alltså. Och ja, det är då Europas skattebetalare eller jordens skattebetalare som står för där alltså. Och Ukraina har länge brottats med korruption och hamnar på plats 122 av 180 på Transparency Internationals lista. Vilket i och för sig kanske inte säger så mycket alltså. Ja, och under söndagen fick en viceminister vid infrastrukturdepartementet sparken anklagade för taget mot mutor kopplade till en upphandling. Ja, jag vet inte. När tröttnar givarkollektivet egentligen? De får inte tröttna, helt säkert. Jenny Norberg skrev en artikel igår i Svenska Dagbladet. Det var de mest bedrövliga enfaldigheter som jag har sett i hela mitt liv alltså. Och det hjälper ju inte att man säger att man var tvingad när man skrivit det där. Nej. Men du kommer ju bara frågan vad hade du gjort för att kunna tvingas till det där? Det vill man inte ens veta liksom. Nej. Det är ju så. Vi får hoppas att det är ja, en spelad teater där regin ligger långt bak tiden i så fall. Det där ska kunna vara någonting annat än vad det faktiskt ser ut som nu alltså. Och en liten rolig detalj som vi uppmärksammade i en chatt, så ja, den 23 januari, och då är det idag, vi sa aldrig det tror jag i början här, 23 januari
1912, men det var 23 januari 2023 alltså. Konstig dag det där alltså. Internationella opiumkonventionen signerades i Haag alltså. Ja, den första internationella drog kontrollavtalet alltså. Konstigt alltså. Ostindiska kompanier, de var kanske inte så förtjusta i det där. Eller? Nu går det ju inte att säga liksom riktigt vad de har hållit på med eftersom de brände bokföringen. Så går det inte att skriva deras historia. Eller häxor som bestämde det. Det är häxor alltså. Den häxorfamiljen. Ja. Handelshögskolan. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Ja, konkurrensbegränsningskontrollen alltså på plats, ja. Och samma gamla vanliga oktroj fortfarande alltså, tillstånd att driva bank. Ja, vad ska man säga? Fantastiskt kan man väl säga. Och ja, det här är mycket speciellt med just den här situationen med skuld. Men 1345 är väl förra gången som man närmast kan likna det här vid då. Det har varit ett systemiskt haveri alltså. Valutafinansiella systemet kollapsade på överskuldsättningen, skuldmättnaden. Ja, det där är ju som sagt... Och nästan allting annat vi ser omkring oss och i vår omvärld är ju politisk kosmetika för att dölja det faktum att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Och i ett land där all offentlig makt utgår ifrån befolkningen. Och all offentlig makt kräver ekonomi. Jaha, ja, men då är det ju som det är, alltså det är helt säkert. Ja, och varför Schulman måste skriva som han gör, det måste man ju också ställa sig frågan där. Och oppositionen måste sluta bete sig som slappa tonåringar. Jag vet inte vad ont han har gjort. Alltså ett tag var jag inne på att det hade att göra med de här PR:en som hans andra hälft då hade åtagit sig att sköta för ryskt vidkommande hjälp på Gotland när det gällde Nord Stream-historier där alltså. Jag vet inte fan alltså hur det där blev. Det verkar sitta dåligt till alltså. Det är, han får skriva saker som inte ens med bästa vilja i världen kan liksom anses. Ja, men liksom när skriver om när Magdalena Forsberg eller Andersson eller, står och prickar det målet, skarpskytte. Nej, står och hånflinar faktiskt. Och Ebba. Ja. Ebba och Sara. Ja, jag vet inte. Eller så vet man ju det. Vad gör oppositionen? Vad gör regeringen? Vad gör de där på avbytarbänken som inte gör någonting och inte hörs någonting? Vad gör Jimmy? Säger att Erdogan är en diktator. Det kan till och med vara för teaterns skull. Alltså, så jävla dumt. Ja, men problemet är alltså, vad har Jimmy gjort för folkbildningen? Det kan man verkligen fråga sig. Det kan man verkligen fråga sig. Det är en värdig fråga också, faktiskt. Ja. Ilskan mot Sverige, stämningen är hetsk, skriver man i Svenska Dagbladet och det är i Turkiet och man får väl nästan
Barbari och förnedring, en uppenbar provokation. Vi förväntar oss att Sverige gör sin hemläxa och så vidare. Rasmus Paludans koranbränning där. En tillståndsgiven allmän sammankomst. Utanför nära Turkiets ambassad i diplomatstad i Stockholm. Mm. Ja, enormt medialt pådrag i Turkiet. Mm. Konstigt. Men inte alls planerat. Ja, det lär ska ha varit till och med rockkonserter i värsta arrangemanget alltså. Utan förberedelse. Mm. Ja, alltså det kan ju vara så, alltså det som sagt. Och under söndagen fortsatte protesterna, omkring 250 personer samlades utanför konsulatet alltså. Ja. Och under söndagen då så satte man en lapp där under ett fönster, där stod det då liksom att vi delar inte den bokbrännande idiotens åsikt. Ja. Ja. Och UDs presstjänst har ingen kommentar om lappen alltså. Nej. Nej. Då förtryckta banderoller också. Mm. Ja. Och Erdogan har vind i seglen. Allt sånt här kan samla trupperna. Det motiverar en religiös och nationalistisk väljarbas. Vad lustigt att Ramzan Kadyrov klev ut just i det sammanhanget. Mm. Han kan ju tänka sig... Ja. Och MBS, han sekulariserar allt vad det bara går hela tiden alltså. Ja. Det är märkligt alltså hur det kan bli. Det är bara de här riktigt inbitna, de finns bara kvar i Växjö tror jag, där i sitt gamla Telubnäst där. Ja. Telubaffären, ja, Robot 70. Mm. Libyer. Mm. Tänk vad det måste ha funnits mycket handlingar i Libyen som man ville förstöra. Mm. Måste det ha gjort. Mm. Alltså praktiskt att sköta eldledningen då. Det är nästan lite som en skänk från ovan, så kunde det bli så. Ja, ja, det var ju konstigt. Mm. Ja, det har verkligen varit en bred uppslutning mot koranbränningen, och många frågar sig varför detta inte klassas som ett hatbrott i Sverige. Jag kan tänka mig att många muslimer, inte bara i Turkiet, upprörs av det här. Och varför ens hålla på med sånt då? Är inte det liksom uppvigling av någon form nästan det här? Ja. Och det kan man ju kanske diskutera om det där är särskilt lämpligt. Ja. Och en var får ju tycka vad den vill alltså, så är det ju. Mm. Och under lördag gick även demonstrationståg i protest mot Erdogan och den svenska NATO-anslutningen från Norrbartorget till Medborgarplatsen, arrangerat av Kurdiska demokratiska samhällscentret. Mm. De här kurdföreningarna har varit med länge, alltså gamla historier där. Underrättelsetjänsten skulle aldrig komma på liksom någonting med det här, nej. Så är det inte. Nej, det kanske inte är så. Jag vet det fan alltså. Det kan vara sant alltså att det inte är så. Mm. Och Sveriges ambassadör i Turkiet kallades upp då. Mm. Och man uttryckte ett starkt fördömande av Paludans planerade koranbränning och krävde att demonstrationstillståndet skulle dras tillbaka. Ja. Mm. Jättekonstigt alltså. Faktiskt. Mm. Att Sveriges NATO-ansökan blivit en turkisk valfråga kan göra förhandlingarna extra knepiga för den svenska regeringen. Då är det inte ens säkert att en oppositionsseger i valet, som faktiskt är möjlig, skulle innebära ratificering innan NATO-toppmötet i juli. Vi kan ha hamnat i en situation där det kan dröja flera år, säger Paul Levin. Ja. Och han säger samtidigt då att han inte sett att protesterna spritt sig till den breda massan i Turkiet. Han tror inte att rådande situation riskerar att skapa en långvarig aversion gentemot Sverige bland turkiska medborgare. Men just nu är stämningen ganska hets. Jag skulle inte gå omkring med
och viftar med en svensk flagga i Ankara, säger han. Ja, jag vet inte faktiskt. Ja, som sagt. Det där med religion, ja. Ja. Och rika kunder och mutor räddade bebisfabriken då i Ukraina. Barnhandel alltså. Vad de gör med de där barnen sen då? Så, adoptionscentrum. Men det vore väl praktiskt att ha en liten sån verksamhet kanske. Kan de ha barnen i små burar liksom? Ja, i kvinnornas magar låg bebisarna som par från länder så fjärran som Argentina och Kina och Australien har betalat många hundratusentals kronor för de här då alltså. Ja, före Rysslands invasion hade Ukraina blivit hela världens bebisfabrik och surrogatbranschen en viktig inkomstkälla. Landet är ett av få länder som tillåter surrogatmödraskap. Alltså att en kvinna i en affärsuppgörelse bär ett barn åt någon annan. Surrogatbebis, surrogat är en ersättning av något charmigt som fan alltså. Barnhandel, ja. Människohandel. Man tjänar ju slakt. Den mänskliga moralen blir, det blir ingen förskjutning av det här, det blir bara bättre alltså. Måste ju få tjäna en hacka pengar alltså, igen i de där pengarna. Fantastiskt vad de tycks ordna sig på ett lustigt sätt alltså, eller ordna saker kanske vi ska säga. Ja, och de svenska piloterna då fortsätter att lämna, och nu börjar vi komma till den punkten då man kan med ganska skälig grund påstå att det är läge att ifrågasätta så här dådkraften hos den här pilotförsamlingen alltså. Det är ett jävla gnöj och gnäll om pengar hela tiden alltså. Men jag menar, infanterifolket, det hör man mera sällan liksom klaga på så sätt. Jag vet inte. Kanske det säger någonting också. Vad som egentligen gäller i de sammanhangen. För det är ju inte så jävla bra. Nödvändigt att ha så mycket pengar om man ändå är död liksom. Det är ju det. Det finns ingen risk att de viker dem där. Nej. Det gör det inte faktiskt. Det är helt otroligt alltså. Ja, kanske får de ändra beteckningen på tjänsten alltså. Det är nästan så man kan säga alltså. Våldsvågen i Stockholm, ja. Du kanske behöver hjälp snart då. Du har ju mycket militärpolisbilar, tack och lov. Så är det ju. Så är det ju. Och våldsvågen har fått polisen att besluta om så kallad särskild händelse. Situationen är okontrollerbar enligt statsminister Kristersson. Den här helgen var bland det värsta vi har sett, säger han i SVTs morgonstudion. Ja, jag vet inte. Det är ju också, som sagt, det sker samtidigt som det här händer i USA. Det är samtidigt som det som sker i Ukraina. Jag har sagt att det här ska spela någon roll, jag tror för mig nämnt någon gång i alla fall, det var inte det. Den inrikespolitiska situationen i USA, den förefaller lite tillspetsad just. Man pratar alltså om en bortflyttning av residenten. Det här är ju konstigt alltså. Planned Parenthood där det verkar gå dåligt, Kamala han kliver in där och verkar inte vara ordning på någonting alltså, nog räknat. Och korruptionen där i USA och korruptionen i Ukraina, just det, Burisma där, Bidens dator, avklassificeringen. Det är nog planerat faktiskt. Men det börjar kännas så alltså. Ja.
Och statsministern tar upp att frågan är han statsminister verkligen? Ja, halvledare då kan vi väl säga i alla fall. Ja. Tar upp att det är svårt att fälla de inblandade och att många vägrar berätta vad som har hänt efteråt. Alltså. Mm. Ja. Det är ju underligt. Ja. Kristersson menar att Sverige har satsat för lite kraft på rättsväsendet under lång tid, vilket har lett till den ökade brottsligheten. Man får ju nästan säga det, den här framväxten, den politiska framväxten, alltså den möjliga politiska framväxten till och med, kan man säga, av den här situationen, det har ju varit nödvändigt också för att, så att säga, kunna hålla kulissen uppe angående valutafinansiella systemet. Mm. Alltså det är svårt att komma undan det här med att bankernas pengar styr en ekonomi som kontrollerar politiken. Och i ljuset av att all offentlig makt utgår från befolkningen. Mm. Och man pratar om unipolär värld som går sönder eller delas upp i en multipolär värld. Och, eller en monopolerad värld. Alltså, som spricker upp nu. Mm. Ja, jag vet inte. Det är svårt för många fortfarande. Men vi får väl ta det ett par hundra varv till, det är inte så. Ja, man får vad man betalar för kan man ju säga. Och det vet med det tillägget då, och det har man vetat hela tiden faktiskt. Och med det sagt så är det som behöver sägas sagt alltså. Och vad händer när den djupa staten får centralbanken emot sig då? För det är ju konstigt med Nisse där och hans Baselregler alltså. Mm. Och sen kan man ju tycka då liksom att ja, det här med ja, Åsa Nisses utseende där och så. Alltså. Mm. Det kan man ju tycka är lite speciellt alltså. Cederholm. Ja, då, en fantasifigur skapad av en konman alltså. Mm. Med en bedragare. Och han var understödd av staten. Mm. Ja. Och var nazist. Mm. Och det blev inte känt för 1990. Mm. Mm. Ja, det ser ut som en anka, det går som en anka, det låter som en anka, det luktar som en anka. Det känns som en anka. Mm. Vem vet, det kanske är en anka. Sådär alltså. Faktiskt mycket säreget alltså. Och nu har man kommit på här i en debattartikel i Expressen att man att höjer man räntan förvärras situationen alltså, förvärras inflationen alltså. Och eftersom du höjer räntan, det är ju höja priset på pengar då enligt den här fiktionen som vi lever i, då blir priset alltså på pengar dyrare alltså, då ökar totalpriset på när man kan köpa en vara alltså efter att man betalar mer för pengarna, så följer det liksom med i kedjan då, märkligt nog alltså. Det är faktiskt att nu börjar det bli nivå på det alltså. Mm. Det måste man ju säga. Helt enkelt. Ja, fantastiskt alltså. Och som sagt, de här nya Estonia-bilderna, de visar alltså ingenting alls, säger man då. Nej. Nej, det kanske är så att de inte visar någonting då. Ja. Det är liksom... Mm. Vi får väl se vad det leder till. Mm. Tänk om Ryssland har lyssnat på det här och allting och så varit med på det här. Kanske det rent av gjort en massa saker redan från början, från start. Mm. Jag vet inte. Tänk vad fort de bärgade Kursk. Tänk vad fort det gick. Men jag tror hon låg inte riktigt på samma djup, va? Hon låg bara på 30. Ja, 30 kanske var lite men ja. Kanske låg på 70. Ja, så. Och Estonia på 80. Kanske. Ja.
Man vet ju inte hur det där är egentligen. Men... sådär alltså. Ja. Ja. Märkligt. Får man säga. Ja. Det är ju bara det. Det är meningen i alla fall. Och Nyans partiledare, alltså den här Växjöpartiledaren, alltså den som, ja, det är inte så konstigt att de är i Växjö, alltså så, med avseende på Telub och sånt, alltså. Mm. Sitter något i kulturhuset där, det säga. Ja, det kanske gör också. Men i kommunhuset där det sitta. Det kan vi vara helt säkra på, faktiskt. Ja, faktiskt. Och det är dags att Turkiet ställer hårdare krav till Sverige, alltså, och att kriminalisera den här typen av företeelser, alltså. Och koranbränning bör ses som ett hatbrott. Hatbrott, alltså. Vem upplever hat och när? Och vem bestämmer det, liksom? Men det kan inte vara så svårt att räkna ut att det här är någonting helt felaktigt. Alltså, alltihopa. Hur kan den här jävla pajasteatern ha fortgått? Alltså? Vi tar lite genusvetenskap, lite... lite sexualundervisning för barn i 4-årsåldern kanske. Och de är uppvuxna i bur nämligen, för de har varit på... barnproduktionskliniker i Ukraina. Jag undrar om de här tre särskilt utsedda hedersambassadörerna. Jag undrar om de åkte ner dit någon gång, alltså. I ett visst givet syfte, alltså. Undrar om de har fått betalt av någon och det är dokumenterat så. Att de blir en internationell angelägenhet vad det lider. På grund av det kanske. Militärtribunaler var det, va? Ja, det är ju inte det svenska rättssystemet. Alltså, amerikanska militärtribunaler kan inte med bästa vilja i världen uttrycka som det svenska rättssystemet. Det finns inte så många likheter där, tror jag i alla fall. Nej. Och ex-premiärminister Bojo, han är helt säker, Vladimir Putin kommer inte att använda några kärnvapen, nej. Och Ukrainas president, han påstår alltså att han är osäker på om Putin överhuvudtaget lever, alltså. Ja, World Economic Forum är ju beslut igår, antar jag då. Och ja, konstigt alltså, det är mycket märkligt. Han bor ju där. Han vet ju hur man spelar för att vinna, alltså. Ja. Det där är konstigt, alltså. Han råder att man ska tänka så mycket på den ryska presidenten överhuvudtaget, alltså. Nej. Och Zelensky påstår att han tvivlar på att Putin ens är i livet. Ja. Och sen att han kan fortsätta eller börja jobba mot korruptionen också. Vad konstigt, alltså. Ja. Och jag tycker det är svårt att veta vem som jag ska prata ens. Veta vem jag ska prata med, säger Zelensky. Jag är inte säker på om Rysslands president lever eller inte, säger Zelensky enligt brittiska Metro. Ja, vem vet alltså. Det är ju jättekonstigt. Verkligen alltså. Ja. Det är speciellt alltså. Och medierna sprider myter om elbrist i Sverige. Tänk alltså, det är alltså en ren blåsning den här historien, alltså. Och det får man väl säga är lite intressant. Det verkar inte stämma en bokstav av vad vi har fått lära oss. Det verkar vara blås alltihopa. Jag vet inte, vi brukar prata om någon, ja, produktionssida där och någon, ja, konsumtionssida där och så någon, ja, påse där i mitten då som bullrar, pyser och frustar och såna här grejer. Och sen det som, ja, kommer in är inte det som kommer ut, alltså, på något vis. Eller i alla fall är prisbildningen förändrad något helt jävla dramatiskt. Och det verkar ju jättekonstigt, helt enkelt. Ja.
jag vet inte fan alltså. Märkligt är det i alla fall. Och vi exporterade el under hela förr. Vi hade aldrig elbrist. Det var bara något dygn där det överhuvudtaget var tanke på något sånt. Eller ja, 52 veckor av 52 möjliga så exporterade och så gott som varje timme under hela året fram till några få skakiga dagar i december då tre fallerande kärnkraftreaktorer skapat ett behov av nettoimport alltså. Men vänta nu alltså. Det är ju en ren mediegrej det här då som de har kört. Vad är det här för någonting? Vilken nivå på bedrägeriet? Vadå? Sverigedemokrater snackar om elprisstöd. Har de inte fattat någonting om det är så här i verkligheten? Är det liksom bara... Men, hur menar de liksom? Ska man... Ja, vad konstigt. Ja, jag vet inte. Det var alltså fallerande kärnkraft som gav upphov till de flesta timmarna av nettoimport. Ja, 100 timmars nettoimport under några få dygn med fallerande reaktorer. Jag vet inte vad man ska säga. Det är ju jättemärkligt. Ja, det råder alltså inte elbrist för att priset är högt. Det är en felaktig slutsats. Ja. Den 28 september 2021 fick oljeeldade Karlshamnsverket vd uttala sig i svensk television utan en enda motfråga ställdes. Hur kan det bli så? Samma dag som vd står och säger att Karlshamnsverket är den sista livlinan i kraftsystemet och andra lika svultiga påståenden så nettoexporterade Sverige i medeltal cirka 3,2 gigawatt el och el i effekt. Som sagt. Ja, vad konstigt. Hur kan det bli så där? Va? Det är ju jätteljugigt. Vilka ljugisar? Ja. Hur Sveriges medier har trillat ner i det trumpistiska träsket av alternativa fakta och fake news har såklart sin förklaring i att de fyra partierna som nu sitter vid makten spred myter under valrörelsen utan att få några motfrågor. Så skapades en så kallad sanning av det som bara var en lögn alltså. Ja, man tar vad man har som Kajsa Varg sa. som sagt. Ett mycket olyckligt ordval är notabelt. Svenska kraftnät hävdar att det är elbrist i ett elområde och konsumenterna där i elområde 3 och 4 förbrukar mer el än vad som produceras inom elområdet. Det finns inget sånt krav att varje elområde ska vara självförsörjande på el. Även om det såklart är bra om det är så. Ny elproduktion i område 3 och 4 skulle stärka det svenska elsystemet. Till exempel skulle två stora gasturbiner kunna ställas om på Barsebäcks gamla område och där infrastrukturen redan finns på plats för det här då alltså. Och dessa skulle kunna eldas med biogas och grön vätgas som produceras på plats när det blåser bra alltså. Att säga att elbrist i Skåne är lika fel som att säga att det råder brist på älgkött i Skåne eftersom det skjuts betydligt fler älgar i Norrland än i Skåne. Men ja, när älgkött från Norrland säljs i Skåne så har inte Skåne importerat elkött. Att kalla det för import när el från ett elområde 1 och 2 överförs till elområde 2. Det är liksom, det är orwellskt nyspråk. Jag vet inte, det här är ju jättemärkligt alltså. Hur kan det få vara så här? Varför har inte någon sagt något? Ja, jag vet inte. Är det någon som... Ja, det där är verkligt alltså. Hur ska Sverige och svensk media komma ur det här alltså? Kan vi hjälpa er på något vis alltså? Vi står till tjänst, både politiker och journalister. Det är en teknisk fysik och elära alltså. Ja, och en teknologidoktor i CERO, Sveriges energiföreningars riksorganisation, som kan inte vilka som helst. De verkar ju helt missnöjda med det här. Jag vet inte hur fan det där kan komma så alltså. Har de ingen aning eller vad? Jag vet inte.
Mm. Vad säger miljörörelsen? Varför är inte de på hugget i det här? Det här är ju jättekostsamma grejer. Ja. Och de här priserna som går upp alltså. Mm. Ja. Som sagt, ja. Ja, det är många som har en massa saker att säga som man ibland kan undra om varför de säger dem därför. Ja. Som sagt, ja. Alla ska ha lika mycket el, ja. Mm. Och det tycker många är okej. Ja. Mm. Jag undrar, ja. Mm. Och som sagt, det här med triljondollarmyntet. Mm. Vad händer egentligen där? Alltså som enskild företeelse betraktad och så kan det ju se lite konstigt. Man får göra det i kombination med andra insatser, men det ser ut som man måste resa den här frågan. Vad ska vi med dem där till? Alltså de där, det är de där enskilda vinstmaximeringsintressena som styr det allmänna betalningsmedlet. Mm. Det är det där som är problemet alltså. Mm. Det verkar ju som så alltså. Mm. Och det här med skuldtaket. Mm. Om man ger ett mynt alltså, ett sånt dyrt mynt eller stort värde på mynt, då skulle det ju så att säga inte bli något stort inflyd eftersom myntet finns ju bara där det fanns. Eller finns bara där det finns. Och det kan inte, och det är fortfarande vad det står på det. Det man tänker sig då hypotetiskt att man samlar in en massa skulder då, eller nationaliserar en massa banker och skriver bort det där. Mm. Inflation. Alltså det blir inte mycket till flöde liksom för att man skriver bort tillgångar, skulder i bankernas balansräkningar. Mm. Det blir det inte. Problemet är att man ska vidmakthålla bankfunktionen. Mm. Då blir det svårt. Alltså antingen ska det vara samhället och ska det vara enskilda vinstmaximeringsintressen. Mm. Finns liksom inte mycket att välja på där längre. Nej. Det är ju så alltså. Sen kommer vi till det där konstiga ägandet då. Mm. Vad är det för något då? Ja. Det är uppenbart bondfångeri i det här i alla fall. Det kan man ju säga. Det fattar alla nu. Det fattar väldigt många nu. Att det här blir ju jättekonstigt. Mm. Man myntar bort. Kan göra en sedel lika bra. Whatever liksom. Mm. Så är det ju. Och den blir ju inte ens stöldbegärlig kan man säga. Nej. Och provokationer påverkar stämningen mellan Turkiet, Finland och Sverige i ett läge där det är viktigt att hålla ögonen på bollen i NATO-processen. Alltså den här som rullar lite lutar. Alltså det är fotboll nästan det här alltså. Fotboll, det handlar om kärnvapen. Ja, jag vet inte. Ja, Paludan. Mm. Konstig grej det där alltså. Ja. Han förutsåg inga effekter. Han tänkte att nu skulle alla Hitlerromantiker gå i taket av lycka. Eller vad är meningen liksom? Mm. Jag tror att metoden härskar genom sönder. Alltså, det vet ett imperium. Jag tror att det har lite bäring på sånt här. Alltså. Mm. Precis som att verka utan att synas har bäring på det här också. Mm. Mm. I Finland är vi vana att hålla käften. Är det därför inga finska flaggor bränns i Turkiet? Kan man fan fråga sig hur det där kommer sig. Ja, man får lära sig att hålla käften helt enkelt. Ja. Det där är ju speciellt alltså. Det måste man ju säga. Och ja, som sagt, att man inte betalar skatt på skulder då. Konstigt om det är pengar det. Skulder. Mm. Visst, de är ju, det är ju banken som är skuldsatt till lån.
mottagaren, ja, i det ledet, ja, det. Så är de skyldiga. Just, ja, konstigt. Snacka om billigt bokföringstricks, alltså. Ja, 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 det är bra där. Det är bra där. Faktiskt. Mm. Tjusigt, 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 alltså. Ja. Och som sagt, det är Donald Trump som utmanar den djupa staten i det här. Mm. Det är därifrån det här kommer att slå in i Sverige. Mm. Från New Sweden dessutom. Passande nog. Jag hade ingen tänkt på. Han fanns väl inblandad i underrättelseporslinet i någon förhandling angående Raoul Wallenberg för mig. Stämmer inte det? Mm. Jag tror jag det. Faktiskt. Konstigt. Det talas tyst om det kanske nu. Mm. Ja, ja. Och som sagt, Norge tänker stryka det här med kontanterna. Oh. Men det är ju speciellt, alltså. Mm. Mm. Men det är ju klart att det är många saker som kommer dras till sin spets här nu. Så är det också. Och det ska man ha fullständigt klart för sig, alltså. Ja, som sagt, människor protesterar mot verksamheten i Ukraina och tycker att det här är ju liksom, nu börjar det bli larvigt helt enkelt. Sådär, alltså. Och det får man ha klart för sig, att det här går som det ska, det här folkbildningsprojektet. Och jag vågar påstå att det är en otroligt detaljrik planering bakom det här. Varenda sak är liksom planlagd sedan jag vet inte hur länge. Alltså, det finns inga slumpvis tillkomna händelser som sker. Det är bara så, alltså. Ja. Och hustrollen kör väl på då. Ja. Nu igen. Och det måste vara så, naturligtvis. Och det här med NATOs, ja, hur lämpliga är vi egentligen att vara med i NATO, tycker då de andra. Mm. Men vi är viktigast egentligen för NATO, Turkiet eller Sverige. Mm. Ja, då får vi nog vara tacksamma för att Biden är där han är. Då får man kanske beordra Turkiet, och sen händer ju någonting som en konsekvens av det då. Mm. Och då kan man säga att då tappar NATO-greppet om Mellanöstern. Ja, det kan ju vara en bra grej. Ja. Konstigt. Men kanske är planerat. Man vet ju inte hur man nu har tänkt sig det här. Ja. Och dokument som hittades i president Bidens hem i Delaware pekar på Hunter Bidens band till Kinas kommunistiska parti. Alltså, säger en cybersäkerhetsexpert. Och det blir ju ingenting bättre av det. Det kan man ju inte påstå. Det blir sämre. I den mån det ens kan bli sämre. Det här verkar ju jättekonstigt. Och ändå så kommer det nu, alltså. Och sen är det väl frågan om när liksom, hur mycket pallar de? Det får ju inte gå ner så mycket att det blir liksom ostyrigt. Nej. Det kommer ju inte att hända. Nej. Och Kinas kommunistiska parti. Det är klart att den inrikespolitiska situationen i USA blir ju lite tokig då när det kommer fram nu. Att Joe Biden har fått pengar av Kinas kommunistiska parti. Det kommer ju se dumt ut. Mm. Det kommer skapa dålig stämning på många håll. Ja, det går inte att säga så mycket heller längre. Mm. Mm. Och så finns de här FOIA requestsen då. Mm. Det är ju märkligt, tycker jag. Faktiskt. Bättre och bättre dag för dag, ja då. Absolut. Och som sagt, New Sweden var USAs första delstat, alltså. Och den här gamla fina Mayflower då, det tycker jag var en snygg båt faktiskt. Mm. Jag var liten, alltså. Annars tycker jag den här Amphion och La Coronne var ganska snygga också. Mm. För de som satt och tittade på gamla segelfartyg på tavlor liksom. Ja, men så. Och ja, det där är kärvt värre helt enkelt.
text-tv är tvungna att köra. Alla är tvungna att köra nu och det är bara så. Trist historia helt enkelt. Mm. Ja, och ja, den medicinska modellen alltså börjar skaka i grundvalarna och det är tanken naturligtvis. Men då måste det andra skaka i grundvalarna också. Det går liksom inte att ta den där separat alltså. Mm. Det går inte. Faktiskt. Ja, det är ju som sagt den här Per Persson där på Aftonbladet. När Sverige ska försvaras krävs mer än 24 kanoner. Jag vet inte. Ja. Ingvar Persson alltså. Söndagkvällsunderhållningen. Mm. Ja, man undrar vad de här människorna har gjort. För att förtjäna den behandling de får nu. Ja. Det är inte lätt att förstå alltså. Trollen har jobbat övertid, skriver man. Ja, som sagt. I mörkret kan makten verka ostart, i det fördolda hittar rädslan sin näring, men i ljuset kan vi se möjligheterna till en bättre morgondag. Därför behövs journalistik som riktar sitt ljus mot verkligheten, som lyser upp livet, konsten om världen. Dagens Nyheter, ny reklam alltså för en upplyst värld. Ja. Ja. Vilket tjusigt ordval. Vilket tjusigt ordval. Jag vet inte vad det där är. Mm. Jag vet inte. Som sagt, det förekommer ju röster då om att den första arresteringen eller det första frihetsberövandet offentliga kommer chockera världen. Och ja, så kan det naturligtvis vara, men för det fan om ja. Det får nog, då blir det ju väldigt dramatiskt allting, det får man ju nog säga alltså. Ja. Som sagt alltså. Mm. Ja, hanterar de det så är det ju så, men det tycker jag verkar svårt alltså att dra så hårt på det här. Ja. Det är jätte mycket speciellt. Och Wagnergruppen skickar hem fel kroppar till anhöriga. Och då får man väl nästan intryck då att liksom det handlar om att, som vi sagt tidigare i den här sändningen, alltså att det vi har sagt i andra sändningar också, men även idag har vi sagt det där, att det där med legosoldater, är det någonting man ska ha på hemmaplan det? Mm. Ja, det är ungefär som piloter som gnäller om lönen. Mm. Kommer någon som betalar mer så vet de ju vad de gör i alla fall. Ja, det är klart alltså. Mm. Förseglade kister och man vill inte att... som sagt. Och vad är syftet med det liksom? Mm. Ja. Tänk om det ligger vapen med svensk anknytning i lådan, jag minns han. Ja. Steg för steg, ja. Mm. USA kan vara på väg att tappa tålamod med Turkiet i Dagens Nyheter. De där som pratar om ljuset och verkligheten och sådär. Mm. Mm. Tänka sig alltså. Ja, kongressens tyngsta utrikespolitiker riktar hård kritik mot Erdogan. Trumps tidigare säkerhetsrådgivare tycker att NATO ska hota med uteslutning. Ja, vad ska man säga? Man vet ju inte. Sådär alltså. Mm. Ett alternativ är naturligtvis, om man kan ju till och med dra till det caset att man då frihetsberövar Biden. Så. Då skulle hela världen tappa hakan. Helt säkert. Och sen sparkar kongressen ut Turkiet ur NATO. Då kan man säga att det, då är det stökigt.
Då får inte Kamala Harris säga upp sig. Då måste jag få se vad som händer. Då måste det se roligt ut. Faktiskt. Mm. Det kan ju vara en arbetshypotes. Alltså. Det kommer i alla fall bli dråpligt. Det är helt säkert. Alltså. Med hennes hysteriska garvet då. Alltså. Mm. Ja. Och Ramzan Kadyrov, han tycker då att det här är ju inte riktigt bra, tycker han då. Och den ryska delrepubliken Tjetjeniens ledare Ramzan Kadyrov beskyller svenska politiker för att ligga bakom Rasmus Paludans koranbränning, tänka sig alltså. Ja, vid den turkiska ambassaden enligt Aftonbladet. Mm. Men vet ju inte om det finns avlyssnat. Ja, kanske är det. Kadyrovs attack, alltså brinn i helvetet. I lördags brände den dansk-svenska högerextremistiska extremisten Koranen utanför den turkiska ambassaden. Han fick tillstånd ledde till att Sveriges försvarsminister inte fick komma till Turkiet och demonstrationer i Istanbul. Då. Nu ger sig den ryska delrepubliken Tjetjeniens ledare Ramzan Kadyrov, som står Rysslands president Vladimir Putin nära, in i debatten. Enligt uppgift var aktionen godkänd av Stockholms myndigheter, men jag är fast övertygad om att detta avskyvärda dåd inte bara godkändes utan dessutom initierades och betalades av politiska krafter. Annars skulle inte en sån förhärdad och utmanande provokation ha godkänts, skriver han på sitt telegramkonto som har 3 miljoner följare. Kadyrov är själv muslim och han menar att Paludan är ledare för ett satanistiskt dansk parti. Ja, han skriver även att det handlar om ett vidrigt tilltag och inte en protest. Alltså. Bara då, det som är besatt av djävulen, det mest störda kräken, är redo att ge sig på heliga värden och kalla det för en protest, skriver Kadyrov, som även hotar alla som har deltagit i händelsen. Ni kommer att brinna i helvetet, era jävlar. Och det får man ju säga i en tonlägeshöjning från en statschef som faktiskt heter Duga. Det måste man väl ändå säga. Och en sak är alltså fullkomligt glasklar. Det är att den tjetjenska underrättelsetjänsten finns i svenska flyktingförläggningar. Det är 100% säkert. Mm. Och finns säkert för övrigt också. Det är inte så. Mm. Det vore ju tjänstefel av dem annars. Alltså, de vet ju vad det här handlar om. De vet var Ukraina ligger. Alltså, och de är inblandade som mest i Ukraina i princip av alla andra utom Ryssland. Då. Som inte heller är så mycket inblandade som de bara legoknäckta. Alltså, men består väl en hel del reguljär trupp. Eller finns in också i understödsfunktioner. Så. Mm. Mm. Det är ett stort folkningsprojekt det här, det måste man säga. Alltså. Ja. Och ja, religiös inblandning. Ja. Mm. Kan ju vara så att Kadyrov är pragmatisk. Mm. Skulle det kunna vara liksom. Det kan ju vara bra. Det går inte med samma metoder överallt. Ja, det blir en intressant vecka som kommer. Alltså varningen inifrån på måndag blir ett problem med Svenska Dagbladet alltså. Ja, vad ska vi säga då? Det, så är det ju. Och som sagt, vi har sagt det förut alltså. Och han har nu skrivit historien om Sveriges hemligaste person, Micke Rålinsson från Kustjägarskolan, som har hamnat mitt i, skulle vi kunna säga, och kom på korruption på hög EU-nivå. Mm. Nu säger man här i den här artikeln att han inte nådde ända fram, den här författaren. Frågan är om det är verkligen sant. Mm. Det kanske finns kontextuellt innehåll som går till och med hitta öppna källor. Skulle kunna vara så. Och den kommer imorgon, så vi får väl se. Det lär inte dröja om vi säger som så. Mm. Det är den 25 imorgon. 25 tillägget. Mm. Så är det ju. Nej, det är 24 imorgon. Onsdag 25. Mm. Så är det. Mm. Så är det, ja.
Ja, det där är mycket speciellt. Vi har tagit upp det med Micke Rawlinson flera gånger av olika skäl. Så därför är det mycket speciella omständigheter. Det är lite grann som med Tony Stigson skulle man kunna säga. Mm. Och det, det väcker den här frågan. Vad ska vi med de där till egentligen? Alltså? Vad är de hållit på med uppenbarligen? Mm. Är det någonting vi ska ha? Nej, det är det inte. Och det har väl varit i den här monopolära världen, eller unipolära världen. Det är väl där det har varit andra. Jag pratar om det som nu bryts isär och blir multipolärt. Ja, det är så. Mm. Kan det ha med banker det här? Kan det ha med betalning, valutafinansiella system? Ja, det kan ju ha det, men jag vet ju inte det sådär, så det kan vi inte säga. Det är i alla fall anmärkningsvärda svenska SVT. Ja, skriver att de som befinner sig många kilometer från en kärnvapenexplosion kan klara sig inomhus om de gör rätt, visar en ny studie. Ta skydd långt in i byggnaden och håll det borta från fönster, säger forskare och så vidare. Mm. Ja, som sagt, Cornu-alternativet, ja. Cornu-alternativet. Mm. Ja. Mm. Ja, det där med trollens, ja, som kommer tillbaka nu, jag vet inte vad jag ska säga. Alltså, Dan Bongino vet ju alla i de här sammanhangen vem det är. Och nu börjar han faktiskt sitta på Fox och babbla istället och hålla sin show. Mm. Konstigt. Mm. Samtidigt som CNN lägger ner Atlanta. Ja, mm. Jag vet inte. Som sagt, alltså. Mm. Ja. Mycket speciellt, får man nog säga. Och ja, nya amerikanska luftangrepp i Somalia. Mm, dödar 15 milismän då. Nu vet vi ju inte vem som dirigerar de där amerikanska luftangreppen. Och vi vet inte vilken typ av milis det här rör sig om. Nej. Det vet inte vi. Faktiskt. Ja, som sagt. Det är väldigt, väldigt mycket saker som är väldigt, väldigt speciella nu. Och vi har aldrig befunnit oss i en sån här situation. Alltså, Antifa är en global företeelse. Tänk att det finns global terrorism också. Jag undrar vilka som kan ligga bakom det där i så fall då. Kriget med terrorism, vilka som kan ligga bakom det då. Mm. Globalt. Mm. Ja, det vet jag inte. Mycket sådana här som verkar oklart faktiskt. Ja. Massa sådana här människor som, ja, jag vet inte. Joe's Garage liksom. Hunters dator. Mm. Ukraina. Mm. Konstigt. 2 veckor. Mm. Jag undrar vad det ska bli av allt det här. Det är så märkligt så. Ja. Och en sån här röstningsfirma hade skickat röstdata då till Kina. Säger en visselblåsare från det här företaget då, som kan belägga vad han säger. Ja, det är ju svårt alltså. Blir det inte lättare? Har det varit röstfusk nu verkligen? Ja, konstigt. Konstigt, konstigt alltså. Mm. Det är något fel på allt det här. Ja. Och svenska medier måste dra åt andra hållet. Ja. Watergate, Richard Nixon, DEA. Kriget mot narkotika. Mm. Carnegie-institutet. Prissättningen av narkotika i Sverige, till exempel. Mm. Märkligt, märkligt, märkligt. Sverige är så bra, de här med Pride och allt sånt där. Mm. Det är bra grejer alltså. Mm. RFSL. Konstigt som fan alltså. Man vet inte riktigt. Kamala Harris, ja. Mm. Ja, är det planerat att Kamala Harris ska bli president rent utav? Mm. Ja, det vore ju för roligt alltså, tycker jag. Mm. Militären kommer älska det. Mm.
Men ett riktigt grovt ogiltigt förklarande av valet för Bidens vidkom skulle inte heller vara så här supertråkigt kanske. Jag vet inte vad som är mest komiskt. Men jag tänker mig att dramaturgen bakom det här, ja, han vet vad han gör. Han vet hur god humor ska utformas helt enkelt. Ja. Och det här har varit planerat hur länge sen som helst. Alltså. Ja, och norska fartyg vill inte ha elbilar ombord. Jag vet inte, det här går ju runt. Och som sagt, ja. Seth Rich, Durham, DNC, Donna Brasil, hennes dator. Mm. Nancy Pelosis dator. Mm. Det kommer inte bli bättre, det kommer bli mycket värre. Mm. Och Sverige står där och gör. Mm. En demokrati. En upplyst och medveten befolkning. En humanitär stormakt. Och ett föregångsland i kriget mot klimatet. Mm. Ja, jag vet inte vad vi ska säga egentligen. Det är fantastiskt. Det är i alla fall fantastiskt att få göra det här tillsammans med er. Och det här är helt säkert en mycket fantastisk vecka som kommer. Med det, kära vänner, så säger vi tack så mycket för idag. Och så önskar jag er en trevlig piglördagskväll. Så hörs vi. Ja, det blir väl senast på fredag då, men nu är det ju snabba puckar så vi får se. Trevlig kväll.